Ja, det blev något av en kulturchock när vi besökte Japan första gången. Det var på 80-talet. Men det som kanske imponerade mest, det var utanför bilindustrin. Som när vi träffade en smed i Tokyo en söndagmorgon. En smed som visade oss hur man smider ett äkta samurajsvärd. Det var imponerande. Redan idag finns lösningarna för 2000-talet med avancerad teknik och alternativa bränslen. Nya modeller i en hisnande takt har fått Europas bilindustri på knä. Japanerna nästan i fatt Volvo och Saab. Japaner pressar Volvo att ta fram ny bil på kortare tid. Japan laddar för dödsstöt mot svensk bilindustri. Trafikmagasinet har undersökt verkligheten bakom rubrikerna på plats i Japan. Minasama, koko Nippon e, soshite itsumo to wa chotto chigatta Trafikmagasinet, yō koso. Ja, välkomna ska ni vara till Japan och ett annorlunda trafikmagasin. Det ska förstås handla om japansk bilindustri, för att om utvecklingen fortsätter så här, ja, då är det bara en tidsfråga till japansk bilindustri tar över, ja. Vadå, Christer? Ja, det vet man inte. Här finns så mycket av bilteknik så att det är inte mycket för oss att vara malliga över Volvo och Saab eller ta Mercedes eller amerikansk bilindustri. Det finns ingenting idag som jag ser som kan mäta sig med vad japanerna kan. Så här i den uppgående solens land, här finns framtidens bilteknik. Det är ingen tvekan om. Vad beror då den här framgången på? Efter kriget, då var det inte många som trodde på japansk bilindustri när det man producerade var plagiat och dåliga kopior av europeiska förebilder. En av de största i Japan, Toyota, gjorde den första egna bilen 1936. Modellen hette A, hade en sexcylinder sidventilmotor på 62 hästar. I fronten på den här så står det så här. Toyota. Det var nämligen familjenamnet men ändrades senare. Modell A var en riktig Toyota men den var minst sagt inspirerad av den här amerikanska DeSoto Airflow från 34. Krigsslutet 45 innebar en ny epok, ska vi säga en ny tideräkning för Japan, och den japanska bilindustrin ställdes inför helt nya krav. Och det var då de kom, plagiaten och kopiorna av de europeiska förebilderna, men också som här, de licenstillverkade bilarna, Renault CV4 känner vi igen, här i Japan hette den Hino Renault. Och den tillverkades ända in på 60-talet trots att den var hopplöst omodern. Men transportbehovet här i Japan, det var enormt. På 60-talet kom de första massproducerade inhemska bilarna av fabrikat vi idag känner igen i väst som Subaru, Mitsubishi och Mazda. Då hade de lärt sig hur man massproducerade billiga och små, ska vi säga, japanska folkvagnar. Vägen till framgång var också kantad med experimentbilar som idag hör hemma på museum, till exempel flygande fjäder. Där är motorcykelinspirerade Fuji-kabin med en encylindrig 125 kubikare som drivkälla. Ja, kunskapen och teknologin att bygga bilar importerades från Europa. I Japan heter den här Isuzu Hillman. En del modeller licenstillverkades med tillstånd från väst, andra kopierades i Japan utan medgivanden. Den här till exempel är en Nissan A50 i Japan, medan vi känner igen den som Austin Cambridge. Ja, att kopiera och plagiera var ett för japansk bilindustri effektivt sätt att snabbt föra in västerländsk teknologi. Idag leder man och styr utvecklingen med hjälp av det kunnande man hämtat från Europa och USA. Med en hög grad av robotisering bygger man fler bilar med färre personal och människan används för att kontrollera och övervaka kvaliteten. Den speciella japanska mentaliteten nämns ofta som hemligheten bakom det japanska undret. Kanske samma mystik som vi än idag finner hos de få kvarvarande japanska smeder som smider det klassiska samurajsvärdet. Det sker med hemliga riter och recept som man ännu idag inte talar öppet om.
Samurajsvärdet ansågs oövervinneligt med en balans och styrka som satte skräck i fienden. 12 gånger upprepas enbart det här momentet. Metallen läggs som lott i lager för att ge den särpräglade styrkan. Efter en månads jobb i smedjan är svärdet klart och det är med stolthet som smeden kontrollerar sitt resultat. Och det är samma noggrannhet och stolthet man också hittar på verkstadsgolven i de moderna japanska bilfabrikerna. Japanska skolor gör ett täta besök inom industrin för att barnen på tidigt stadium ska få bekanta sig med den nya miljö som många kommer att jobba inom i framtiden. Bilen, ja, den har en särställning i Japan. Bilen värderas av 7 av 10 japaner till och med högre än en egen lägenhet. Dels naturligtvis som transportmedel, men för många också som ett mått på den egna framgången. Och tillräckligt högt upp, ja, då är det tv och video i instrumentbrädan som är statusprylen nummer 1. Men det är trångt i trafiken. Bara i och runt Tokyo trängs 26 miljoner människor. Det gör att de mindre bilarna är en förutsättning för att man ska få plats. Och det är först när man kan visa papper på att man har tillgång till parkeringsplats som man tillåts att köpa bil. Och hyran för parkeringsplats i Tokyo, ja, den kan vara upp till 3000 kronor per månad. Mängden av bilister ställer också speciella krav på körkortsutbildningen som skiljer sig mycket från vad vi är vana vid. Innan eleven får sätta sig bakom ratten i den inhägnade körgården så krävs flera godkända lektioner i körsimulator. Straffen för till exempel rattfylleri är hårdare för ungdom som vållar uppemot hälften av alla dödsolyckor. I speciella trafikfängelser låser man in trafikbrottslingarna i upp till 3 år. Fångarna får sedan mental träning och speciell trafikutbildning innan de släpps ut igen. Tre år är också gränsen för hur länge en bilmodell finns innan det kommer en ny. I Europa och USA är omloppstiden 7-8 år mellan modellbyten, men kraven på ständiga förbättringar och förnyade modeller från den inhemska kapitalstarka japanska marknaden har accelererat utvecklingstakten, och det har skett på ett sätt som bilindustrin i väst inte hänger med på. Well, I think it will depend on the competitive situation. Especially in Japanese domestic market, because Japanese customers, you know, prefer to have, you know, new models all the time. Nya modeller i en aldrig sinande ström visas upp. Hos Honda har man valt en mycket hög teknisk nivå som är jämförbar med till exempel BMW. Liksom hos flera av de andra japanska biltillverkarna hittar vi traditioner och modeller som för oss i väst är helt okända. Det här är förresten Hondas första småbil, modell Z, en föregångare till lilla Civic. Som så många andra motorföretag har Honda valt att utveckla nya modeller genom framgångar på tävlingsbanorna. Men motorcyklar kan också ha annorlunda användningsområden, särskilt då i trång och tät stadstrafik. Då kan en brandmotorcykel vara perfekt att ta till för att komma fram. Det var motorcyklarna som gjorde Honda-märket känt på 50-talet, men 62-63 kom den här, den allra första bilen från märket Honda.
Vi har lyckats plocka fram den ur museigömmorna här vid Suzuka-fabriken i Japan. Och det är en lätt sportbil, en lätt kupé med en fyrcylindrig högvarvig motor som är mycket motorcykellik faktiskt. Och den här bilen kan sägas vara ett exempel på den särpräglade och avancerade teknologi som än idag präglar just märket Honda. Flerventilsteknik är idag vardagsmat bland Japanbilar. Det senaste motortekniska nya är automatiskt variabla kamaxlar. Det är en Honda-teknik som både förbättrar motorns prestanda och sänker bensinförbrukningen. Men man har också tagit tillvara på den avancerade teknologin till vardags. Det här är en trehjulig skoter som gör att man inte behöver sätta ner fötterna när man står stilla i bilköerna. Elstart, handbroms och automatlåda. Bra balans och väghållning, och det här är ju ett exempel på hur bilindustrins kunnande kommer till nytta för vardagsfordon. I massproduktion och till överkomliga priser. Men det är inte bara teknik och tekniska finesser som den japanska bilindustrin hänger på. Man kollar också noga vad som är eller kommer att bli mode inom bilvärlden. Speciellt förstås om det går att tjäna pengar på nya modeller. En dyr lyxmodell som Honda Legend kan i flera olika utföranden tilltala allt fler köpare. Alltså större vinst för tillverkaren på en och samma grundmodell. För några år sedan så var cabrioletmodeller hopplöst omoderna och helt ute på marknaden. Men nu har de kommit tillbaka igen, och då kommer de givetvis från de japanska tillverkarna. Det är ett sätt att se hur de snabbt kan anpassa sig till en köpmarknad. En Honda Legend cabriolet, kan det vara något kanske? Med känselspröt både i Europa och USA och med en förvånad snabbhet att komma igång har japanerna tagit ledningen. Nu är det fyrhjulsstyrning det handlar om. Före dess var det fyrhjulsdrift, flerventilsteknik och turbo. Vad kommer härnäst? När man ser dagens moderna japanska bilar med mycket avancerad teknik, typ fyrhjulsstyrning, fyrhjulsdrift, fyrventilsmotorer och mycket, mycket annat, ja, då börjar man undra, kan tekniken gå så mycket längre? Det här är svaret, den kan gå mycket, mycket längre. Det är en prototyp, så här kommer 90-talets bilar att se ut. Och här finns massor av modern, mycket intressant teknik. Ta bara ett radarsystem som automatiskt stannar bilen om det skulle dyka upp ett hinder. Det finns också ett navigationssystem som på en karta inuti bilen visar vägen. Men den kartan kan också visa om du är på rätt väg allt eftersom du har programmerat in din färdväg. Och vill man ha lite mera sol i bilen, ja, då trycker man på dimknappen så blir taket glasklart. Dåliga lås har vi klagat på i Trafikmagasinet, men nu kommer lösningarna för 90-talet. Det här är Toyotas förslag. Ett litet enkelt kort som ersätter bilens nyckelsystem. I det här kortet finns inprogrammerat min egen identitet. Och det räcker att jag kommer nära bilen så känner den igen kortet och låser upp. Kortet ställer också in ratten och justerar stolen. Ett sinnrikt säkerhetssystem förhindrar obehöriga att använda plastkortet som nyckel. Och nyckelhålet, ja, det består av en springa för datakortet. Motorn i den här framtidsbilen är en V8 med 4 ventiler per cylinder. Den har datorstyrd bensininsprutning och en effekt av 235 hästar. Trots att det är en stor V8-motor så ligger inte bensinförbrukningen mer än på lite knappt liten per mil. Och det är ju duktigt. Många tillverkare experimenterar med elbilar och mycket tyder på att det finns en lösning på väg med lättare batterier som ändå ger en relativt lång räckvidd. Den här är tänkt för stadstrafik och den är enkel att köra. Fram och bak sitter koncentrerat i ratten och man imponeras av hur tyst elbilen går. Bilar kan låta på många olika sätt i framtiden.
Och att det här är en framtidsskapelse råder väl ingen som helst tvekan om när man tittar på formen, men också när man hör ljudet. Det här är Toyotas gasturbinbil GTV och baktill har den ett par små tv-kameror som till en monitor inne i bilen, givetvis i färg, visar allt vad som händer bakom bilen. Ja, visst är det roligt med tekniska finesser kring framtidens bilar. Men vad spelar egentligen de för roll om bensinen kanske rent har tagit slut kring 2000-talet? Då är det här en mycket roligare grej att titta på, nämligen en alternativ motor, alternativ till den vanliga förbränningsmotorn vi har idag, Toyotas gasturbinmotor. Och det fina med en gasturbinmotor är att den för det första ger väldigt rena avgaser. Och för det andra så går den nästan att köra på vad som helst. Bensin, olja, majsolja till och med, och kanske till och med kol. Men också i Japan har man börjat känna av konkurrensen, och hos de ledande japanska biljättarna förbereder man sig på en hård kamp för att behålla ledningen. Idag ifrågasätter vi inte längre Japans totala överlägsenhet när det gäller att bygga moderna och konkurrenskraftiga bilar, och de utgör ju också ett hot emot bilindustrin i väst. Och nu dyker ett annat asiatiskt land upp som biltillverkare, nämligen Sydkorea. Och det är högintressant. För här har man nämligen den ambitionen att tillverka bilar med japansk kvalitet, fast till ett avsevärt lägre pris. Den första koreanska bilen för export var Passat-inspirerade Hyundai Pony. Tillverkningen präglades av allt för många måndagsexemplar, och Pony gick i graven som ett mindre lyckat koreanskt försök att bli ett bilexporterande land. Sydkorea är ett land rikt på kontraster. Ett jordbruksland som gått direkt från oxkärror till industrirobotar, inte utan växtverk. Men nu börjar förvandlingen ge resultat och märkas både i Europa och USA. Hos däckstillverkaren Kummo, som tidigare hette Samyang, tillverkar man med senaste teknologi bland annat vinterdäck för Sverige. Och det är ju ett exempel på hur man med egen forskning och tillverkning i mindre skala än den japanska snabbt kan anpassa sig till olika marknaders krav. Nu satsar man på lågprofildäck. Det är en växande marknad i Europa bland prestigebilar. So we are concentrating on the sales of the high performance tires to European market. From now we are selling quite a lot, 65 and 63s. So this tendency will be very faster, I think. So we are ready for that. Of course you are, because you can earn money on that. But that's it. Den koreanska industrin har i många fall ägandeintressen i Japan. Det är också från storebror Japan man har fått lära sig vad som säljer och hur man snabbt får fram en ny produkt. Efter att ha provkört en massa olika kombinationer av både däckskonstruktioner och gummiblandningar och mycket, mycket rolig ny teknik, så är det bara att konstatera att koreanerna är långt framme. Men övriga världens biltillverkare får också se upp. Den här småbilen i golfklass, Hyundai XL, skulle om den fanns i Sverige kosta ungefär 70 000. Men Hyundai tillverkar också större bilar. Det här är en USA-inspirerad skapelse som heter Grandeur, påminner en del om Volvo 740. Den har en fyrcylindrig maskin på 2 liter och den ger 130 hästar. Att Hyundai Grandeur vänder sig till USA-marknaden i första hand, det märks framförallt på den, ska vi säga, pösiga inredningen. Men visst är det en bekväm bil. Grandeur i all ära, så är det i alla fall den här bilen som är betydligt mer intressant för europeiska ögon, eller rent av svenska. Det handlar nämligen om en helt nykonstruerad bil som heter Hyundai Sonata. Det är en mellanklassbil, stor ungefär som en Ford Sierra. Sonatan är framhjulsdriven och har motor och växellåda på tvären fram. Karossen är helt modern, den har låg front och ett högt bakparti, precis enligt modetrenderna i väst.
Motorn kommer ursprungligen från japanska Mitsubishi. Den är på 2,4 liters volym och ger 110 hästkrafter. Ratten är ställbar, det finns en omfattande instrumentering och skålade framstolar med massor av inställningsmöjligheter är standard. Och baksätet är också det riktigt rymligt, framförallt är det bra plats för benen. Bagageluckan går lågt ned till stötfångaren och öppnar högt. Bakre ryggstödet är delat. Jag måste säga att man blir imponerad av den koreanska bilindustrin. Det är definitivt inga division 2-bilar som man lite elakt brukar säga hemma. I första hand är man naturligtvis imponerad av priserna. Den här nya mellanklassbilen Sonara kostar omkring 90 000 och den lite större i Volvo-klass ungefär 140. Tekniskt kan de mycket väl jämföras med bilar från Europa och framförallt från Japan. Så nu tror jag nog att bilfabrikanterna i Europa och Japan om något år får bereda sig på ett nytt hot, men den här gången från Korea. Och det har man ju förresten redan bevisat i USA. Ja, i USA upprepar koreanerna det lyckade recept som för 10 år sedan gav japanerna fotfäste i USA. Man konkurrerar med låga priser, ja man rent av dumpar priser, det hävdar i varje fall kritikerna. På kort tid har Hyundai blivit bästsäljare och nummer 1 i sin klass. Och nu bygger man ut återförsäljarnätet för att bland annat konkurrera med de japanska modellerna. Just nu har Hyundai fått vidkännas en nedgång i försäljningen, men den har också drabbat japanerna. Mazdas och Fords flagga vajar sida vid sida vid fabrikerna i Detroit. En otrolig syn för några år sedan. Men nu köper Detroit know-how från Mazda som bygger Fords familjesportbil Probe i samma fabrik som Mazda 626 Coupé. Ford Probe är resultatet av samarbetet mellan Mazda och Ford. Probe som nu byggs i USA kan rent av bli aktuell för export både till Europa och faktiskt Japan. Probe är en läcker framhjulsdriven sportcoupé med mycket påkostad inredning där faktiskt det mesta är standard. Under huven, ja, där hittar vi en 2,2 liters turbomotor på 145 hästkrafter. Hela bilen är mycket fint byggd och kan mycket väl konkurrera med riktiga japanbilar. I bilens hemstad Detroit är det japanska bilarbetare som lär ut det japanska sättet att bygga bilar. Konkurshot har bytts i framgång. Och i Ford-ledningen erkänner man att det är just det japanska sättet att bygga pålitliga bilar som på nytt har skapat förtroende för Detroit. The contribution that they've made has been primarily in the quality area. They build a very good quality vehicle. So it is a measure, it's a goal to strive for. Is to be the best in the world, and I think that we are just about there. So I think their greatest contribution has been to awaken the world. Japanernas abrupta sätt att väcka bilvärlden gav Detroit en rejäl baksmälla, och den märks fortfarande i form av stora lager svårsålda lyxbilar av egen produktion. Och det är medan japanerna introducerar vad man kallar tredje vågen. I form av exklusiva lyxbilar. Nissan Infiniti, Toyota Lexus, liksom Hondas Acura saluförs av speciella återförsäljarnät där en inramning av lyx och flärd ska försöka skapa den prestige som märken som Mercedes, BMW och Volvo sedan länge haft i USA. Och den här gången så verkar det som japanerna ska lyckas på lyxbilsidan. The reason they've been so successful besides building a fine automobile, their marketing strategy was to get into that BMW and Audi and Mercedes market, and they've done just that. It's had a big effect on their cars. Our cars are a little less money, but I think frequency of repair is one of the biggest things that the American people are looking at, and ours is noted as the best. I lagret av inbytesbilar hittar vi begagnade Jaguar, Saab, BMW, Audi, allt som byts in mot japanska lyxbilar. Fighten om den så viktiga USA-marknaden har börjat. Toyotas lyxbil Lexus kan komma att byggas här i Toyotas och GMs gemensamma fabrik utanför San Francisco. Fler bilar till färre personal, det är det japanska receptet för den gemensamma fabriken. Well, I think over time, we perhaps became a little insular. The big three auto manufacturers competed amongst themselves,
and tended to organize and manage their operations in a very consistent way, but in a very different way than the Japanese. And we've seen that the Toyota production system, the Japanese production methods, are highly efficient and produce a very good quality vehicle. And we have much to learn. GM har till och med gått så långt att man låter japaner leda fabriken där Toyota Corolla och Chevrolet Geo tillverkas på ett och samma band. Bilarna är i stort sett identiska, det är bara namnen som skiljer. Här blev det en Toyota Corolla och nästa bil blir en Chevrolet Geo. Men det här med att skilja namnen, det är ett säkert sätt att så att säga höja kvaliteten på kritiserade Chevrolet-modeller. Och framgångarna har heller inte uteblivit. De är så stora att europeiska biltillverkare nu skickar sina experter hit för att studera och lära sig att bygga säkrare och bättre bilar också i Europa. Och när Volvo presenterar en ny modell, då är det också mot USA-marknaden man blickar. Framgången i USA är avgörande för bland annat Volvo och Saab. Eftersom vi också arbetar på världsmarknaden så måste vi ha våra ögon och sinnen öppna för vad som händer där. Så vi samlar mycket intryck utifrån världen och vi inte bara reser utan vi har fast etablerade formgivnings- och teknikerkontor i USA till exempel. Nu längre räcker det inte med en ny modell vart tionde eller vart femtonde år. Ska Volvo hänga med krävs täta modellskiften, något som Volvo-ledningen också förbereder. Det japanska sättet att komma med täta modellbyten, det ligger inte riktigt rätt för vår del. Men å andra sidan så kan vi inte vara säkra på att en modell ska hålla lika länge som 240 för vår del. Så att för oss kommer säkert modellbytena att komma oftare än tidigare. Vi ser framtiden mer som en möjlighet. Oavsett konkurrenterna kommer från USA eller Sydkorea eller andra länder. Men de japanska förtrupperna finns redan i Europa. Honda har sedan en tid tillbaka samarbetat med engelska Rover och det har höjt Rovers kvalitet högst avsevärt. Och den här bilen, den fyrhjulsdrivna terrängvagnen Toyota Hilux, den tillverkas numera, hör och häpna, utav självaste Volkswagen i Västtyskland. Men då är det förstås ett Volkswagen-märke på bilen och så heter den Volkswagen Taro. Ett sätt för europeiska biltillverkare att överleva, ja, det är att slå sig ihop med massproducenterna i Japan. För det är från Tokyo världens bilindustri styrs idag. Och där söker man efter lämpliga samarbetspartners i Europa. Det började med efterapningar och dåliga kopior. Idag skrattar ingen åt japansk bilindustri som också fått Detroit på knä. Och med säkert fotfäste i USA så har man kanske också nyckeln till framgång i Europa. För lösningarna för framtiden, de har man redan.